mest idiotiska precis. Jag skulle ta setting spray. Vad använder jag istället? Jo, en borstrengörare. Alltså mina ögon går sönder. Idag så är det den 28 januari. Klockan är just nu 11:53. Och idag så ska jag och mamma till Emporia. För jag behöver köpa ny eyeliner. Så här är mina kläder idag. Den här tröjan kommer från Gina Tricot. Jeanskjol från H&M. Skärp från H&M. Bara såna här svarta strumpbyxor. Och så ska jag ha mina högklackade skor. Så, nu så är vi två på centralen. Jag och modern. Nu ska vi hoppa på tåget. Ta ut man. Ta ut man. Så nu så har vi handlat lite, vi har ätit lite Subway, vi har druckit lite, nej det har vi inte. Och nu så är vi på väg hem. Jag tänkte snabbt visa vad jag köpte, jag kommer göra mer detaljerade haul senare. Jag kommer bara plötsligt hämta min dator. Dun, dun, dun. Och det var skitbra rea, nu är jag vit. Så det första jag kan visa snabbt det från Sephora, det var egentligen det enda jag skulle köpa. Och det är bara en eyeliner från Kat Von D för att min är slut. Jag ska bara skriva ner på min dator vad det är jag har köpt så att jag kommer ihåg det till när jag ska göra hålen. Det gäller att ha koll. Kat Von D eyeliner. Så. Sen var vi inne på Only och denna fick jag faktiskt av mamma. Det är en sån här grå kofta med mönster och fickor. Bra att ha, en sån här kan man ha typ som jacka på sommaren också. Sen har vi Sara. Så, oj nu jävla plingade till här. Så denna hittade jag på rean på Sara för 59 kronor. Ser ut så här. En sån här bra spets. Tröja. Sen har vi H&M, såna här vanliga tights bara. Köpte denna tröjan för 50 kronor. Såna här grå och så var det sånt här mönster här uppe. Det var jättepinsamt för att de glömde larma av en av tröjorna som jag köpte. Så när jag gick ut tutade det på hela H&M. Men alltså det var helt konstigt för ingen av personalen brydde sig. Och jag gick ändå ut och in typ två gånger och det tutade jättehögt två gånger. Så jag bara... Ja, fick jag tillbaka till kassan och bara larma av mina kläder. Denna kostar 30 kronor. Skitbilligt. Såna här vanlig tröja bara. Och sen även en likadan i vit. Så det var allting som jag köpte idag. Nu så är klockan 6. Och Tova är alldeles strax här. Hon ska till mig att hon var här om 4 minuter. Här är jag och jag. Så hon hämtar mig, så ska vi hämta de andra och sen så ska vi till Maxi och handla mat. Och sen ska vi till Felicia. Hej! Här har vi Linus grej. Nej, det är inget till. Du fattar att du har brusat. Ja, det var det. Off-road här. Jag tror att du är in i vägen. Hon bara får i helvete. Hon bara bara i helvete. Nu är de väldigt farliga. Verkar rätt nära diket. Nu är det faktiskt
söndag. Alltså jag går typ i samma färg som väggen. Så jävla blek. Jag har ingen aning om vad jag ska göra idag. Så jag ska äta frukost. Sen så hade jag jag ska redigera på denna vloggen. Och sen så hade jag tänkt träna lite. Bara för att jag gjorde inte det igår, så då får jag göra det idag. Kolla så fint det ser ut här. Alla mina nyinköpta kläder hänger. Jag ser på Jordy Shore, som vanligt. Och jag ska äta, jag har chia pudding i en sån här jätteful låda. Och lite frysta hallon. Så, nu så ska jag bara ta mina skor. Ska vi se, här. Och så ska jag gå ner i källaren. Jag måste först hitta mina hörlurar också. Så, då går vi ner i källaren. Så, nu så ska jag dö lite. Så nu är det fan slut på det roliga, jag ser helt jävla galen ut också. Kolla, alltså mitt hår. Vad är mitt hår? Vilken sån hatt. Nu så ska jag duscha. Nu så har jag ansiktsmask. Och jag kommer inte göra någonting mer idag. Och jag vill gärna få upp den här vloggen ikväll. Så jag tänkte bara säga hej då. Och jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Och så hoppas jag att vi ses i min nästa video. Jag kan inte höra ansiktet. Det är som jag är stelopererad. Hej då.